Hej och välkomna till NTD Nyheter. Jag heter Cecilia Samuelsson. Här är våra rubriker. Trump stämmer Google, Facebook och Twitter. Fler jobb skapades men arbetslösheten ökade i juni enligt USAs jobbrapport. Hongkongs ledare Carrie Lam försvarar förslag som ändrar integritetslag. Före detta presidenten Donald Trump vidtar åtgärder mot Big Tech. Han stämmer tre teknikkoncerner för att de har stängt av honom och andra användare. Trump meddelade från sin egendom i New Jersey på onsdagen att han stämmer Facebook, Google och Twitter. Det har gått ett halvår sedan han senast sågs på någon av de tre plattformarna. I'm filing as the lead class representative a major class action lawsuit against the big tech giants including Facebook, Google and Twitter as well as their CEOs Mark Zuckerberg, Sundar Pichai and Jack Dorsey. Trump kommer att lämna in stämningsansökningarna till USA:s tingsrätt för södra distriktet i Florida. Han kritiserar teknikjättarnas censur och säger att den är olaglig, skamlig, grundlagstridig och oamerikansk. Trump hänvisar inte bara till sin egen avstängning utan också till censuren av andra användare som debatterat om pandemin. Och han har flera krav på dessa teknikjättar. We're demanding an end to the shadow banning, a stop to the silencing and a stop to the blacklisting, banishing and canceling that you know so well. Twitter stängde permanent ner Trumps konto efter stormningen av Kapitolium den 6 januari. Facebook har stängt av Trump till åtminstone 2023 och Google har stängt av Trump från att ladda upp nya videor på YouTube. Den tidigare presidenten söker domstolsföreläggande angående avstängningen. In addition, we are asking the court to impose punitive damages on these social media giants. We're going to hold big tech very accountable. Trump hoppas att hans stämningar blir banbrytande för landet och att det blir en historisk seger för yttrandefriheten. Den förre presidenten förklarar att yttrandefriheten är grunden för vår frihet och styrka. Han säger att friheten att säga vad vi tycker inte beviljas av regeringen. Den ges till oss av Gud och ingen ska ha makten att ta ifrån oss den rättigheten. USA:s arbetsmarknadsdepartement publicerade nyligen jobbrapporten för juni. Det skapades fler än 800 000 nya jobb under månaden, men arbetslösheten ökade också. Arbetsmarknadsdepartementet meddelade den 2 juli att antalet sysselsatta ökade med 850 000 jobb förra månaden, vilket översteg prognosen 700 000. Den relativa arbetslöshetsnivån steg dock till 5,9% i juni från 5,8% i maj. President Biden uttalade sig positivt om rapporten. We're on the right track. Our plan is working. We're not going to let up now. Men ekonomer säger att rapporten inte är odelat positiv. This has been a very strange report because there are total inconsistencies between the household survey and the payroll survey. The employment survey, which was up substantially, is telling you that there's a more robust labor market, where the household-based survey is telling you that the labor market's not as robust. Sedan 2020 har den amerikanska ekonomin fortfarande sett en minskning med 6,8 miljoner jobb jämfört med juni. Antalet som deltog i arbetsmarknadsåtgärder låg kvar på 61,6% och har inte förbättrats sedan augusti 2020. All this reminds me that there's further work to do with healing the economy and getting more people back to work with still more than 9 million Americans unemployed. 26 delstater har avslutat den utökade arbetslöshetsersättningen på grund av stor arbetskraftsbrist. Det kinesiska kommunistpartiet KKP firade den 1 juli 100-årsdagen sedan partiet grundades i Kina. Men alla är inte positiva till högtiden. Vi intervjuar bland annat en demokratiaktivist för att ta reda på folkets åsikt under propagandans täckmantel. Stående vid Himmelska fridens port iklädd maldräkt höjde Kinas kommunistiska partis eller KKPs ledare Xi Jinping knytnäven i luften. Och 70 000 åskådare på Himmelska fridens torg klappade unisont i händerna och viftade med KKP-flaggor. Vårda, gångrång, 正确的, 中国共产党, 万岁!
Det var KKP's 100-årsjubileum den 1 juli, men alla i Kina verkade inte imponerade. It's hard to tell if this is China or North Korea. If things really get to that point, the future must be in a dark abyss. Pekingbo Mao säger också att Kina har återvänt till den kulturella revolutionstiden och blivit en större version av Nordkorea. Han tillägger att trots de många röda flaggorna som viftade i luften kändes firandet inte glädjefyllt. Det beror på att ingen av de högsta tjänstemännen inom KKP såg lycklig ut och den kinesiska demokratiaktivisten Dong Guangping var av samma åsikt. This kind of behavior only shows that these people are irrational and do not think independently. They worship this kind of uniformed public spectacle. Samma dag framträdde också representanter från det kommunistiska ungdomsförbundet. De sa, jag erbjuder partiet min ungdom. Scenen gav rysningar längs hela ryggraden på en Peking-journalist vid namn Song Xiting. Hon skrev på sociala medieappen Weibo, på det sätt flygorna stod uppradade, var fyllda av stolthet och tävlade om att offras. Det var som en skräckfilm. För några sekunder kände jag hur håret reste sig på mig. Kinas statliga uppbackade internetövervakare och andra användare attackerade Song för inlägget och hennes Weibo-konto försvann efter det. Tidningen hon jobbar för reagerade inte på händelsen och de verkade också dela Songs åsikt. The young people and the students in China are like wood and robots. The CCP has dumbed down the Chinese people for decades and kept them away from Western ideas. These students are also victims. Dong säger att kommunistpartiets firande påminner honom om Nazi-Tysklands stora propagandaevenemang. Och han tillägger att det är riktigt fasansfullt att se kineser hjärntvättas av kommunistpartiet och inte veta vad som är rätt. Hongkongs ledare Carrie Lam säger att det förslag som ändrar stadens integritetslag kommer endast att rikta in sig mot olaglig doxingbeteende. Med det menar hon att dela människors personuppgifter utan någons tillåtelse. Hongkongs ledare Carrie Lam har svarat på en varning om att Facebook, Google och andra IT-företag kan komma att få sluta erbjuda sina tjänster i staden om sekretesslagarna ändras. Lam sade i tisdags förra veckan att de föreslagna ändringarna endast kommer att rikta sig mot olagligt beteende. Hon pekade ut doxing, att dela människors personuppgifter utan deras tillåtelse. Under demonstrationerna i staden under 2019 blev polisen doxade när deras uppgifter publicerades online. I slutet av juni skickade Asia Internet Coalition, som räknar Facebook, Google och Apple som medlemmar, ett brev till Hongkongs regeringstjänstemän. De hävdar att ändringar av integritetslagarna i Hongkong kan leda till att individer får kännbara sanktioner, men gav inga fler detaljer. Lam besvarade en reporters fråga om denna oro. Our amendment targets illegal doxing behavior and empowers government officials to take action and carry out investigations. If an online platform is concerned about the privacy law, government officials will be happy to meet with them to listen to their concerns. Lam sade även i tisdags att ideologier riskerade att hota den nationella säkerheten och uppmanade föräldrar, lärare och religiösa ledare att observera tonåringarnas beteende och rapportera de som bryter mot lagen till myndigheterna. Sedan Kina införde en omfattande nationell säkerhetslag förra året har de mest framträdande motståndarna till regeringen blivit fängslade eller flytt utomlands. Kritiker säger att lagstiftningen har brutit mot många fri- och rättigheter i staden, medan de som stödjer lagstiftningen säger att den har återställt stabiliteten. Det finns en ny trend som har fått fäste bland unga i Kina. Att man inte ska göra något i livet och att upprätthålla livet på ett minimalt sätt. Men den kinesiska regeringen var snabb att fördöma det. Vad ligger bakom den här trenden? Det finns ett nytt talesätt som har snabbt fått popularitet på sociala medier bland Kinas unga i 20- och 30-årsåldern. Det är lägga sig plattismen. En del kinesiska internetanvändare kallar det också att göra ingenting-metoden eller lägga sig platt-rörelsen. Uttrycket kommer från ett inlägg på ett populärt kinesiskt onlineforum. Forumet har sedan dess tagit bort inlägget. Uttrycket betyder att man sänker livets frestelse till ett minimum. Att inte arbeta, inte köpa fastigheter, inte shoppa, inte gifta sig och inte skaffa barn. Man upprätthåller bara livet på ett minimalt sätt. Det reflekterar en livsstil och en attityd. Människor som följer den trenden säger att de inte vill vara slavar till pengar. En kinesisk internetanvändare håller med och säger: oavsett hur hårt du än arbetar kan du inte bli rik.
Du är bara ett verktyg som andra använder och slängs bort när det är utslitet. Tänk efter, vi behöver faktiskt inte bli så utslitna. En annan säger, det är inte valuta som är den största devalveringen i vårt samhälle, utan det är att ens ansträngningar har ett nedsatt värde. Det här är förtvivlan. En kommentar pekar ut orsaken till rörelsen och säger, att lägga sig platt uttrycker en persons djupa besvikelse av framtiden och den djupa förtvivlan till brist på social rättvisa. Han fortsätter, gapet mellan de rika och de fattiga blir allt större. Det finns 600 miljoner kineser med en månadsinkomst under 1400 kronor, så de måste kontrollera sina frestelser och lägga sig platt. En kinesisk statstjänsteman sa på ett forum tidigare i år att Kinas inkomstgap är fortfarande stort. Cirka 720 miljoner kineser tjänar mindre än 2700 kronor per månad. En rapport från 2019 från Shanghais akademiska samhällsvetenskap avslöjar den tunga bördan på familjer som vill ha barn. Rapporten visar att familjer i vissa områden i Shanghai med årliga inkomster under 70 000 kronor spenderar över 70% av sina inkomster på sitt barn. Oftast ända tills barnet är 15 år gammalt. När att göra ingenting-metoden blev allt mer populär började den kinesiska kommunistregimen att bli uppmärksam. En kinesisk media uttryckte en lätt varning och menade om denna lägga sig plattismen blir mer populär bland unga människor kommer den att bli en kraft som utmanar den nuvarande sociala strukturen. Peking började ta en hårdare ställning när trenden växte i popularitet. Ett språkrör för kinesiska kommunistpartiet varnade och sade: det är uppenbart att anhängarna till lägga sig plattismen kommer att leda till stor skada för vår ekonomiska och sociala utveckling. Vi bör vara medvetna om detta. Ett annat KKP-språkrör kritiserade trenden som skandalös och sa att den har ingen känsla för rättvisa. Strax efter detta började andra kinesiska statliga medier säga: du kan acceptera ditt öde, men du kan inte lägga dig platt. Den USA-baserade nyhetskommentatorn Shi Shan försöker förklara vad Peking menar med det. You may accept your fate as it is, but if you want to lie flat and not work, it's absolutely not permitted. Shi menar att valet att lägga sig platt och att hålla sig borta från påtryckningar är mycket personligt, det är inget politiskt. Men om den kommunistiska regimen börjar kritisera den och undertrycka trenden kommer det att bli mycket, mycket politiskt. Motståndet mot kritisk rasteori fortsätter i samhället och nu varnar en mamma som flydde från det kommunistiska Kina, den lokala skolstyrelsen och USA. Hon lyfter fram de stora likheterna mellan ideologin och den kulturella marxismen under kinesiska kulturrevolutionen. En mamma som bor i USA:s Virginia flydde från det kommunistiska Kina under Mao Zedong. Och nu varnar hon amerikanerna för likheterna med kulturrevolutionen i Kina och det som nu sker i USA. Tidigare i veckan fördömde hon den lokala skolstyrelsen för att de lyfte fram kritisk rasteori. I've been very alarmed about what's going on in our school. You are now teaching, training our children to be social justice warriors and to loathe our country and our history. Growing up in Mao's China, all this seemed very familiar. The communist regime used the same critical theory to divide people. The only difference is they use class instead of race. This is indeed the American version of the Chinese Cultural Revolution. The critical race theory has its roots in cultural Marxism. It should have no place in our schools. Xi Wanflit flydde från det kommunistiska Kina när hon var 26 år gammal. Hon berättar att hon under kulturrevolutionen såg elever och lärare vända sig emot varandra. Skolans namn ändrades för att vara politiskt korrekt och eleverna lärde sig att fördöma sitt arv. Hon sa att Maos rödgardister förstörde allt som inte var kommunistiskt, som gamla statyer och böcker. Sedan sa de Flit att under revolutionen uppmuntrades elever att ange varandra, precis som studentambassadörers jämlikhetsprogram och det partiska rapporteringssystemet. Van Vliets tal som varade i en minut fick inte bara applåder, det blev också viralt. Hon deltog i ett program med värden Sean Hannity i Fox News för att ytterligare utveckla likheterna. Hon förklarar att i Kina har de sin egen version av wokeness. Your level of wokeness determines your chance to get promotion or to get benefit. And who decides your level of wokeness? It is the party leaders. I USA kallas människor för rasister om de inte anammar wokeness-ideologin. I Kina kallas man kontrarevolutionär. So it is a hat that fits all. And once the hat is on your head, your life is ruined.
and the methodology is also very similar. It's cancel culture. We basically cancel the whole Chinese civilization pre-communism. Hon har ett budskap till amerikanerna. Friheten är ömtålig och vi kan förlora den när som helst om vi inte försvarar den. Hon säger att hon förväntar sig att fler kinesiska amerikaner säger ifrån och varnar det amerikanska folket för den riktning landet tagit. Wikipedias medgrundare säger att den webbaserade encyklopedin är mer ensidig nu än någonsin. Han säger att konservativa åsikter har rensats ut och att endast progressiva globalistiska åsikter är tillåtna. Wikipedias medgrundare Larry Sanger säger att det webbaserade uppslagsverket han var med och skapade är mer ensidigt än någonsin. I en nyligen publicerad artikel på sin hemsida säger han: "Det finns en avgörande skillnad mellan propaganda och information som syftar till att öka kunskapen. Skillnaden är neutralitet." Han säger att en neutral ståndpunkt inte utesluter synpunkter genom att besluta vilka som är korrekta. Den presenterar olika synpunkter och överlåter till människorna att själva bestämma vad de ska tro. Sanger säger att den neutralitet som är en av Wikipedias 5 hörnstenar inte existerar. Han säger att Wikipedias redaktörer systematiskt rensar bort konservativa källor och att Fox News, The New York Post, Newsmax och många andra är bannlysta. Sanger listar 4 politiskt kontroversiella ämnen och visar hur var och en av dem är partiska med demokraternas åsikter i Wikipedias artiklar. Han säger att en demokrati kräver att människor har tillgång till information så att de själva kan fatta sina beslut. Men Wikipedia har förvandlats till ytterligare en djup partisk institution som ger enorm makt till de människor som kontrollerar informationen. Wikipedia-stiftelsen svarade inte omedelbart på en begäran om en kommentar. En frekvent flygresenär stämmer amerikanska folkhälsomyndigheten CDC för vad han kallar det grundlagstridiga obligatoriska kravet att bära munskydd när man reser. Enligt stämningsansökan kan han inte bära munskydd på grund av ett medicinskt tillstånd. Han vill nu att hans fall ska prövas av högsta domstolen. Lucas Wall, en frequent flyer-resenär, har bett högsta domstolen att stoppa CDCs krav på munskydd för resor med allmänna transportmedel och hävdar att förordningen är författningsvidrig. Wall har tidigare lämnat in en stämningsansökan mot 7 flygbolag och hävdar att de diskriminerar flygresenärer som inte kan använda munskydd av medicinska skäl. I förra veckan överklagade han till högsta domstolen. Den här gången namngav han CDC, president Joe Biden och andra federala myndigheter som svarande. Wall bor i Washington DC, men enligt hans tidigare stämning har han varit fast hos sin mamma i Florida i flera månader eftersom han inte får flyga utan munskydd. I stämningsansökan står det att Wall inte kan bära munskydd eftersom han lider av generaliserat ångestsyndrom. Wall säger att om han täcker ansiktet skapar det en känsla av panik och han börjar hyperventilera. Förra månaden försökte Wall gå ombord på ett flygplan utan munskydd på Orlandos internationella flygplats, men han nekades borda planet av flygplanspersonal trots att han hade ett intyg för medicinskt undantag och hade visat upp sitt vaccinationsbevis. No, I won't wear a mask. That's why I have my vaccination card. To get in, you need a mask. No, that's in violation of Florida law. I'm traveling to Fort Lauderdale. Just wait on the side for me. Okay. Right here. Wall skrev i sin ansökan, inlämnad i tisdags, att högsta domstolen har utfärdat minst 5 nödförelägganden om att regeringar inte ens för kampen mot en pandemi får begränsa rättigheter garanterade enligt första tillägget. Wall ber domstolen att avgöra om detsamma gäller för andra konstitutionella rättigheter, inklusive rätten till att resa, till rättslig process och delstaters rättigheter enligt det 10:e tillägget. Domstolen har ännu inte meddelat om de kommer att pröva målet eller inte. Biskopar i USA har röstat för att godkänna ett nytt dokument. Det kan ge katolska politiker som stöder aborter en reprimand och det inkluderar president Biden. Proposed national norms. Katolska biskopar i USA har beslutat med stark majoritet att främja en åtgärd som skulle kunna hindra politiker som är för abort att ta emot nattvarden. Det är en handling för att kunna ta emot eukaristi eller Kristi kropp i form av bröd eller vin under mässan. Tjänstemän meddelade resultatet av omröstningen på fredagen den 17 juni. 168 biskopar var för och 55 emot.
Representanthusets talman Nancy Pelosi och president Biden som stödjer abort har nu hamnat i rampljuset. Bidens föreslagna budget skulle ta bort Hyde Amendment som hindrar federala skattemedel från att användas till de flesta aborterna. Ärkebiskopen i Kansas City, Joseph Nauman, säger att det finns anledning till oro när Biden hänvisar till abort som en rättighet och inte ett val. And it's out of this context that this president now says it's a right. And therefore everybody is going to have to pay taxes for this, as we see the attack on the Hyde Amendment. Everybody is to be implicated in it. Naumans uttalande antyder att enligt Bidens plan blir alla skattebetalare inblandade i dessa aborter, som den katolska kyrkans läror säger allvarligt strider mot morallagen. Men Robert McElroy, biskopen i San Diego, oroar sig för att utesluta människor från nattvarden. First of all, the Eucharist itself, which is the source and summit of the life of the church, will inevitably become a tool in the vicious partisan turmoil that roils our nation. It will be impossible to prevent the weaponization of the Eucharist in partisan battles, even if every one of us in this conference wants to do so. Så omröstningen banar väg för att skapa ett pedagogiskt dokument för nattvarden. Det förväntas innehålla ett avsnitt som starkt tillrättavisar katolska politiker som inte lyder kyrkans undervisning om abort och stödjer det. Ordföranden för den amerikanska konferensen för katolska biskopar säger att dokumentet ska innehålla riktlinjer, inte obligatoriska principer. Därför kan enskilda biskopar själva fatta beslut om vem som kan få nattvarden. Biskopskonferensen väntas överlägga om dokumentet vid ett personligt möte eventuellt i november. En grupp amerikanska statsåklagare bestående av både demokrater och republikaner har uttalat sig mot sociala medier för barn. Det gick samman för att be Facebook släppa planerna på att skapa Instagram för barn. En grupp bestående av 44 amerikanska statsåklagare säger nej till Instagram för barn. Barn under 13 år får tekniskt sett inte ha ett konto på Instagram, som är en av de mest populära sociala medieplattformarna. Men i mars sa Facebook, som äger Instagram, att de skulle utforska en föräldrakontrollerad version av appen för barn under 13 år. I ett brev som undertecknades av de amerikanska statsåklagarna uppmanade man Facebooks vd Mark Zuckerberg att släppa planerna. De listar tre huvudorsaker till varför de tycker att det är en dålig idé. För det första säger de att forskning visar att sociala medier kan skada barns fysiska, känslomässiga och mentala välbefinnande. Statsåklagarna säger att Instagram utnyttjar barns rädsla för att hamna utanför, såväl som deras önskan att bli accepterade av sina kamrater. För det andra är barn sämre rustade för att hantera utmaningarna med att ha ett Instagram-konto, och de har ingen utvecklad förståelse för privatliv och personlig integritet. För det tredje så står det i brevet att Facebook har rekord i att inte skydda barns säkerhet och integritet på plattformen, även om Facebook hävdar annorlunda. Statsåklagarna pekar på Facebooks Messenger för barn-applikation som hade ett designfel som tillät barn att chatta med främlingar utan föräldrarnas godkännande. Facebook sa att Instagram för barn skulle ge föräldrar mer kontroll över sina barns online-aktiviteter då de ändå redan finns på internet. Gruppen sa också att appen skulle vara reklamfri. En ny naturdokumentär har släppts på Apple TV+. Dokumentären Fathom handlar om knölvalar och de forskare som studerar deras språk. Nu delar filmskaparen med sig om detaljer i produktionen. Valar kan tala och har talat med varandra under miljontals år. I en ny dokumentärfilm, Fathom, får du lära dig om knölvalars sofistikerade sätt att kommunicera med varandra och om forskarnas hårda arbete för att avkoda deras språk. Filmens regissör berättade i en intervju att det var hans fascination för valar som inspirerade honom till att skapa filmen. I heard a couple radio stories about dolphins actually, and something really stuck to me, and I just started devouring everything I could get my hands on related to whale cognition, evolution, communication, culture, and the picture it painted was crazier than any science fiction I'd ever seen or read. Drew kontaktade personer som arbetade inom vetenskap och träffade på två forskare som studerade valsång och social kommunikation.
Dr. Michel Fournier är en marinekolog som undersöker ljudlös kommunikation bland knölvalar som lever i kalla vatten, medan Dr. Ellen Garland, född på Nya Zeeland, studerar knölvalsång, ett parningsbeteende som endast hannarna använder. De tre blev vänner redan innan filmen började ta form. De begav sig ut på parallella forskningsresor över hela världen och gick från hypoteser till banbrytande erfarenheter. Enligt Drew bidrar förståelsen om valarnas kommunikation och kultur till mer än att bara vara ett hjälpmedel för utveckling av naturvårdsskyddet. I asked the scientist, why is this important? Why is what we're understanding about whale culture and communication important? And he said, if every single one of the whales died and we were able to resurrect them, if we were able to Jurassic Park them all and plop them back into the ocean, none of them would survive. Because what has been lost is the knowledge, the cumulative knowledge, the culture that they've cultivated for tens of millions of years. And the same is true for us. We are cultural animals. Han berättar att det var särskilt farligt att filma i Alaska. Till exempel beskrev han utmaningen att transportera 270 kilo utrustning med hjälp av sjöflygplan. För att inte tala om att en knölval lätt kan få en liten båt att kapsejsa av misstag. Men filmskaparen hade tur och Dr. Fournier kom till undsättning. Everything that could have gone wrong mostly did, but then, you know, Dr. Fournier knows how to jerry-rig a backup inverter with the electric generator, so she like basically saved the day and allowed me to shoot the second half of the film. Everything is, and psychologically, it's, you know, it takes a toll to sort of be isolated and sort of, you know, for that period of a time. Dokumentären spelades in på båda sidor av jordklotet, i Alaska och i Stilla havet. Drew säger att han filmar själv, utan hjälp av ljudtekniker eller producent. Under helgen kring USAs nationaldag den 4 juli samlades invånare i Kalifornien för att njuta och fira 60-årsdagen av en av den mest långlivade rodeon i delstaten. Folsom Pro Rodeo var det första stora historiska evenemanget i Kalifornien som markerade möjligheten för stora folkmassor att återigen fira den amerikanska folksjälen. Very exciting historic time here over in Folsom, California at the Folsom Pro Rodeo. And this is truly a grand reopening. And I will tell you, it's not just business, but fun open air is reopened in California. Folk klädde sig i cowboykläder och långa köer bildades i värmen i väntan på att rodeon skulle börja. Det var länge sedan stora folkmassor tilläts vid evenemang. So far everything looks fantastic. I mean, people seem to be very excited about being out and about again. I'm not really seeing anybody that appears to be concerned with the virus still being around and it looks like they're all going to have a really good time. Rodeor med cowboyer, öppna landskap och festliga utomhusarrangemang för hela familjen är en del av den amerikanska kulturen. Över 5000 personer samlades till en utsåld premiärkväll. This is a community-based event. It celebrates the 4th of July, it celebrates patriotism, it celebrates the core values of the West, and it's all in one event, and I think that's what people love about it. Sharon Williams och hennes framlidne make, Digger Jim Williams, har varit engagerade i Folsom Rodeo sedan starten för 60 år sedan. Because of the legendary Digger Jim Williams. He's my husband and we're still here to live his legacy throughout, however long I can be here. And my children and grandchildren. En av publikens favoriter är ett program som ligger Williams varmt om hjärtat. She's worked really hard to make the mutton busting program into a big success. Little kids that today are 30 are still talking about their experience as a mutton buster. And it's all thanks to Sharon and what she brought to that program. Mutton busting is where the kids come on, the little ones, four, five, six-year-olds, and they have to hold on to the sheep. And the sheep takes them for a ride, and whoever can hold on to the sheep for the longest is the winner. I think it's an amazing opportunity for us to all get together, celebrate 4th of July, and we hope to continue doing this because we need this. Our community needs this, and yeah, it's amazing to just be able to celebrate. I'm actually elated to see everything opened. It feels very American. It feels very, there's so much excitement. Everyone's having a great time, and I'm so happy to be here and free, it feels like. Folsom Pro Rodeo är verkligen ett familjeevenemang fyllt med musik och mat. Människor är fulla av iver att livet ska återgå till det normala igen.
Tack för att du har tittat och på återseende.